28 varv runt jorden. Så långt har han kört. Det har han räknat ut. Sören Nordin, en av våra största idrottsmän, en av världens främsta travtränare. Han är 74 år, hans karriär är vårt sekel. Bland idrottens alla dagsländor är han evigheten. Snart har han tävlat i 60 år. Det är nästan svårt att förstå. Han hade vunnit sitt första lopp när Greta Garbo var ung och kom i Kungsholm från USA. När Socialdemokraterna just fått makten i Sverige och Per Albin Hansson blivit statsminister. När stjärnan i fotbollslandslaget hette Knutte Kron och den förargliga förlusten mot Japan ännu låg flera år fram i tiden. Han trodde inte att Dan skulle komma. Dan då han var för gammal för att få fortsätta. Men sådana var reglerna i Sverige. Och när han såg Dan närma sig, då började han om. På andra sidan havet. I Sverige var han gubben. I Amerika blev han pappa. Pappa Nordin. Och nu har ännu en säsong börjat. I Pompano Beach i Florida. Ja, men här har en time, va? Yeah, and then we walk. After three laps we walk. Ja. And then we go for two trips after that. Yeah, and then two trips after that. Uh-huh. Yesterday you go. Hur förstår de vad han säger? Sören Nordins hjälptränare heter Ed och Danny. Och de har lärt sig mycket svenska. De har helt enkelt varit tvungna. För Sören Nordin kunde ingen engelska när han kom till USA för 10 år sedan. Det är Sören som är bas i Team Nordin. Stallet som han har tillsammans med sin son Jan. Jan har åkt till Pittsburgh för årets första tävling. Det är Jan som kör loppen och Sören som lägger upp träningen. I början visste ingen vem han var i Amerika. Amerikanerna skrattade åt hans annorlunda träningsmetoder. Men några år senare så valde Sören Nordin till USA:s bästa tränare. Han har blivit ett slags travets gudfader och han kallas också för pappa. Team Nordin började i liten skala men har nu 45 hästar och ägare från många länder. Det har gått bra. Hej! Good morning. How are you? Good. Okay. That's okay? Oh, hell yeah. No problem. No problem? Yeah. Come on. Det är halvsyster med Macrobell. Samma mamma. Speedy Grand där. Okej, pappa. Pappa med, ja. Okej. Det är ett fascinerande jobb. Aldrig två dagar som är liksom gammal rutin, utan det är ständigt nytt som händer. I Amerika tävlas det nästan bara med 2- och 3-åriga hästar. Sören Nordin har ett halvår på sig att förvandla en ung häst till ett tävlingsdjur. Och frågan är alltid densamma. Håller hästarna för träningen? Ingen tränar dem hårdare än Sören Nordin. Ändå får han dem att hålla på något märkligt sätt. När Sören Nordin kom till Amerika tyckte många att han var en galen utlänning. Ingen hade tränat unghästar på det viset. Thank you.
Runt omkring finns konkurrenterna. Det här är Tommy Hortons stall. Horton var till en början närmast chockad över det han såg. Idag försöker han lära sig av Sören Nordin. The biggest thing was he was going a lot faster than everyone else with his babies. So he got a lot of attention. What do you think about it? He's done unbelievable, you know, so it works good for him. I can't keep them sound when I do it, but he does awful good at it. Well, I didn't know what kind of man he was. He seemed very tough, but he's actually a real nice man to work with. He's tough to work with. He yells at you once in a while, but I guess that's necessary. But for the rest, he's got a very good personality. And he's very nice to work with. Årets stora mål, Hambletonian, är ännu flera månader i framtiden. Tills dess handlar det om att förebygga skador, att upptäcka små förändringar på dessa starka, men på en gång så sköra djur. Sören Nordins händer är lika känsliga som de är starka. Hans ögon ser det som andra inte gör. Tränarkollegor har beskrivit honom som en konstnär, en artist i sitt handlag med hästar. Hur där nu? Eller hur länge sen? Hur long time sen vi blister left ni här? Me join? Ja. Long time ago. Because I did more work on right hand than left hand. No kick. Hon sa att endast han har den totala förståelsen. Kunskaper som kommer från ett liv med hästar. Ett liv som fört honom till Florida, men som en gång började i Forsa. Forsa i Hälsingland. Från denna lilla plats kommer alla travtränare som har dominerat sporten i Sverige. Familjen Nordin, i 50 år var de lika med svensk trav. Och de var så överlägsna att en del såg det som en fara för sporten. Från vänster, fadern Ernst Johan E.J., en pionjär. Mellanbrodern Gunnar, som kallades Eleganten, för sin prydliga klädsel och till synes avslappnade körstil. Sören i mitten, den yngste, men som med tiden skulle bli den bäste. Och så storebror Gösta, som vann sitt första lopp när han var 14 år, den första stjärnan. Idag är det bara Sören som är i livet. Långt senare skulle det komma ännu en travkung från Forsa, Stig H. Johansson. Och det kan knappast finnas någon ort i världen vars söner på liknande sätt har dominerat en sport. Vad är det som gör att samspelet mellan häst och människa är så speciellt i Forsa? Svaret brukar bli tradition. Här har man häst i blodet. Det hade Ernst Johan Nordin, en bestämd man vars envishet, inte sällan övergående i tjurighet, skulle gå i arv till sönerna. Han hade en gård i Hamre i Forsa, men drömmarna som han bar handlade om hästar, om trav. Där fanns den spänning och utmaning han sökte. Hans bror var drabbad av samma passion och tillsammans sökte de lyckan på avlägsna travbanor. De lämnade familjerna i månader. Äldsta sonen Gösta fick följa med. Det fanns nog de som inte tyckte att de var riktigt kloka. När du var liten i Forsa, vad sa dina kompisar då när din pappa var travtränare? Det kan ju inte varit så vanligt.
Jag var ju så ung så att det var ingen diskussion på det planet. Jag åkte hemifrån när jag var 11 år gammal och gick vi i vanliga folkskolan då där. Och trav talades det inte om. Far hade en par stycken hästar som man reste ner till Stockholm och Malmö med, men det brydde sig ju vi som grabbar inte om. Utan att, ja, jag gjorde det givetvis som son, för att det var ju trist när man skulle skiljas från far vid järnvägsstationen. Det var ju bittra stunder, då grät man ju ordentligt. Hur länge kunde man vara borta då? Ja, det varierade ju, men det var ibland 3-4 månader och det visste man ju då sedan tidigare, så att man tyckte det var ju visset när han skulle ge sig iväg på nytt. Vårdslösa också var de ju, för att de skickade ut Gunnar och mig med mjölkskjuts. Det turades ju om gårdarna emellan som hade lite kor, så att man skulle köra mjölken då runt och hämta upp hos de andra bönderna för att köra till mejeriet med. Och på vår gård fanns det ingen fullvuxen, så det var Gunnar och jag då. Och jag var då 8, 9, 10 år och Gunnar 2,5 år äldre, och så fick vi en häst. Vi hade en häst alltså som ju var galen när hon mötte en bil eller såg tåget. Fullkomligt hysterisk. Reste sig och kastade och vände framför bilarna medanåt. Den hästen skickade far och mor ut hos mig. Att det gick alltså, det är en gåta. Förstår inte. Berättelsen om familjen Nordin är i stora stycken historien om svensk trav. På 20-talet tävlade EJ på Jägersro, landets första bana, och på vintrarna sökte han sig till olika isbanor. Så här såg det ut på Brunnsviken i Stockholm på 20-talet. Sporten var ny och seklet ännu ungt. Det hjälpte inte att Svenska Travsällskapet hade en prins som ordförande. Trav betraktades i början av många som något skumt. Man tänkte på hästhandlare och lurendrejeri. Men spelare har det alltid funnits. Och när totalisatorn infördes 1923, då blev det full fart. 150 000 kronor omsattes första året. Det skulle bli betydligt mer i framtiden. Det var nu i början på 20-talet som familjen Nordin gjorde sitt verkliga lyckokast. För dyra pengar köptes en Finnmer, och utan henne hade inget varit möjligt. Hennes namn var Gördis, och det sägs att hon visste om hon hade vunnit eller förlorat. Med sin nya stjärna vågade fader Nordin ta steget till Stockholm och Solvalla som invigdes 1927. Flytten skulle för alltid förändra svensk trav. Publiken lockades till den nya travbanan med bland annat billiga droskfärder från Stockholms centrum. Resan till Solvalla kostade bara 1 krona. Några år senare kom Sören till Stockholm. 30-talet blev inledningen på familjen Nordins Solvalla och Sverigedominans, som inte skulle upphöra förrän Stig H. Johansson tog över i mitten på 70-talet. I en helt annan värld. Men kungen kom fortfarande från Forsa. Från 1934 till idag har det bara hänt vid 2 tillfällen att en kusk född utanför Forsa blivit champion på Solvalla. Inte det märkligt? Sören Nordin har rekordet med 21 championat. Inte ens Stig H. är i närheten av det. Bröderna arbetade i faderns stall ända till i början på 50-talet. Striden om vem som var bäst i landet var en ren familjeaffär. Konkurrensen skulle så småningom splittra bröderna. I början var Gösta champion. Sören fick lära sig på de svåraste hästarna. Här vinner han sitt första lopp med La Rose, som på innebanan knappt håller undan för Miss Shilton och Red Boy. Det var 1934 och Sören Nordin var 17 år. Han gick alltid sin egen väg, experimenterade med träning och material som ingen tidigare hade gjort. Han läste till ingenjör, mest för att hans mamma tjatade, och med hjälp av sina tekniska kunskaper